30 och 53. Hur långt är hypotenusan? Jo, kan vi väl börja med A. Det var så. Tar en annan. Så. Då har vi hypotenusan i kvadrat är lika med sidan, eller en av kateterna i kvadrat. Och där har vi den andra katetern i kvadrat. Och då har vi x upphöjt till 2 är lika med. Den där är 400. Och där är med. Och 21, 21. 21, 21. 1, 2, 2, 1. Nej, 4. 441. Har vi x upphöjt till 2 är lika med 881. Tar vi roten ur av båda så får vi x är lika med. De tar varandra. Så jag hoppas att jag har nu då min miniräknare. Så tar vi roten ur 881 är lika med 29,6. Det ska vara tre gällande siffror. Så 29,7. Äntligen. Ungefär. 29,7 meter. Där är B. Där är en annan penna. B. Där är en likbent triangel. Så har vi x upphöjt till 2. Är lika med 10,2 upphöjt till 2. Och där är med 10,2 upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 10 upphöjt till 2. 2 gånger sådana. Så 2 multiplicerar med 10,2 upphöjt till 2. Eller ni kan addera naturligtvis 10 upphöjt till 2,2 upphöjt till 2. Multiplicerar med 2. Så får vi 208,08. Så har vi x upphöjt till 2. Det kommer igen den. Det är större än den där. X upphöjt till 2 är lika med. Vad blir det? 208,08. Så har vi roten ur till båda. Så har vi x är lika med. Roten ur. 208,08. Skriker de där ute. 14,4. Ungefär. Aj, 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 aj. Varför kommer den där? 14,04. Meter då.